Jag heter Bertil Murray, frimodig kyrka. Jag är inte medlem, jag har varit med i ett par ungdomsorganisationer. Det finns ju flera stycken. Jag var väldigt aktiv i kyrkans skolarbete när jag var ung. Och sen var jag präst, ung präst för svenska, eller för kyrkans ungdom när det fanns. Ja, det är framförallt genom att vi lever med i det vanliga församlingslivet. Och då träffar man ju folk i alla åldrar. En del jobbar ideellt eller är anställda och möter konfirmander eller körer eller på andra sätt. Men, eller så är det i vardagen bara så där som man möts. Eller så är det som just nu då, att man ser till att många unga vill engagera sig. Församlingen, en levande församling. Och då kan man väl säga att det handlar om att gudstjänsten, mässan, bönen får finnas där varje vecka, varje söndag. Att omsorgen om varann finns där, det man kallar för diakoni. Att vi är frimodiga att dela vårt liv och vår tro i mission. Och att vi får växa tillsammans. Men alltihopa fokuserar kring livet i församlingen. Att vi skulle närma oss Jesus ännu mer. Jag tror att väldigt mycket skulle hamna i ett annat läge om vi bara vågade göra det och kunde göra det. Det står i en saltarsalm att fred och rättvisa omfamnar varann. Det är liksom ett utslag av det här att komma nära Jesus. Jag tror att då skulle vi också komma närmare varann mellan olika kyrkor. Vi skulle själva påverkas i våra egna liv. Och det tror jag är... Och vi skulle bli mer lyhörda för det som Guds ande vill säga. Det tror jag är den allra största utmaningen för kyrkan. Det är tufft att engagera sig kyrkopolitiskt. Och då är det tufft på två sätt. Alltså dels är det tufft att det kan vara lite jobbigt. Därför att man kan få gå in och ta en fight. Och det är inte alltid som man blir jättepoppis för det man står för. Och tänker och tycker och tror. Men det är också tufft i den meningen att det är stiligt. Det är härligt. Det är väldigt bra att engagera sig. I botten handlar det om att vi är döpta och har en del i kyrkan som kropp, och då har vi ett ansvar. Jag har en liten symbol här som inte syns så tydligt. Det är Frimodig kyrkas symbol. I mitten är det en vattendroppe, det är dopet. Och det är för att vi är döpta så har vi ett ansvar. Och sen är det lågor eller flammor runt omkring. Och det är kärlekens flammor eller den heliga andes flammor. Och alltså det är det som vi vill stå för, att vi som döpta kristna ska drivas av kärlek och glädje, och vi tror att vi i vår grupp har väldigt mycket att ge av det.